Hej! Idag är det en av de sista dagarna på året, jag vet inte. Jag tror att det är typ nyårsafton i morgon eller så. Jag är typ helt dagvild. Och det är väl bra, det är väl som man ska vara när man är ledig. Nu håller jag på att gå ut med soporna. Och sen ska vi åka och titta på en ny säng. Och se om vi hittar någon som kan ersätta våra två stycken 120 sängar. Och kanske bara ha en 180 säng. Så vi får sova lite närmare varandra. Och lite mer utrymme i sovrummet vore väl trevligt. Får se hur det blir. Och då måste jag göra om den här Sims-videon. Nej, det måste jag inte. Men jag måste göra om tomten som jag gjort av våran lägenhet. Och sätta dit rätt säng. Mycket viktigt. Men det kanske inte behöver bli en hel video för det. Och det man måste ju inte. Man kan ju bara... Ja, man kan göra det om man vill. Ja. Jag har liksom fått slut på saker att säga. Just det, stegmål. Nej. Jag gick typ 200 steg igår för jag hade ont. Och det blir nog inte så många steg idag heller. Men jag tänker inte ändra på målet för det. Målet är fortfarande att jag ska komma upp i liksom att gå 10 000 steg om dagen. Och alla dagar när jag inte gör det, det är liksom bara en bit på vägen mot det. Om ni fattar. Och sen även när man har kommit upp i det och sen så gör man det inte, så är det också liksom, men liksom man kan inte lyckas varje dag. Och allting som betyder någonting, det är ju vad man har gjort, inte vad man inte har gjort. Så... Ah, nej, målet är i alla fall liksom 10 000 steg. Och de dagarna när man inte gick 10 000 steg dagen innan och inte har något förhinder, till exempel att man har ont eller något annat, så ska man försöka lite extra. Typ så. Men ni kan ju skriva i kommentarerna vad ni tycker att jag ska prata om ni undrar över någonting eller sådär. Jag filar på en ny video. Fick ett förslag att jag skulle göra en video om att ladda ner olika egenskaper till spelet. Så, och det är jag ganska pepp på. Jag har en idé. Så det tänker jag göra. Så ni får ha det så bra så länge. Hejdå!